En liten cell som sent en kväll träffa en annan, sa hej goddag hejsan. Säg mademoiselle, jag heter Kjell, kan man få våga ställa er en fråga? Vill ni bli ett tusen miljarders miljoner med mig och kallas för du och dig? Oh, mademoiselle, så kan jag väl, om ni kan lova att se mig som en gåva. Ni verkar snäll, jag speciell, och ni kan simma och dessutom rimma. Så jag vill bli ett tusen miljarders miljoner med er, som sen blir ännu fler. Vi ska bli ett tusen miljarders miljoner eller så, och minnas när vi var två.